Som ni har märkt så är det ganska mycket kod som ska skrivas och ganska mycket samma kod som ska skrivas om och om igen. Och för att göra livet lite lättare åtminstone så kan man använda sig av någonting som heter code snippets. Code snippets är helt enkelt färdigskrivna kodstycken som vi kan använda oss av för enkla flashkommandon. I det här fallet så går jag in och markerar min jordglob i det här fallet tänkte jag använda mig av. Och då får jag upp ett litet felmeddelande här om att jag inte kan placera ActionScript på jordgloben. Och det stämmer, men just nu så ignorerar vi det. Sen går jag in på codesnippet som jag har här. Och de finns också under Window-menyn. Och här har vi då ett antal olika kategorier av kodsnuttar som vi kan lägga till. De här vanliga vi sett tidigare för att hoppa bak och framåt på en bild, till en bildruta och så vidare finns under Timeline Navigation. Sen finns det ytterligare andra saker under Actions. Och det vi vill göra var att anropa en viss webbsida. Och då har vi här Click to go to webpage. Och jag hade jordgloben markerad, eller den här knappen markerad. Och så dubbelklickar jag på den här. Och då får jag all koden färdig. Jag får min händelsehanterare, allting kopplas till. Jag får min funktion, jag får rubbet färdigt. Den där jag måste ändra det är vilken adress jag vill att jag ska gå till. Exempelvis. Och hade det varit så att min knapp inte hade haft ett instansnamn så hade den fått ett automatiskt instansnamn. Hade det inte ens varit en knapp så hade Flash frågat om den skulle konvertera till en knapp först. Så genom att använda oss av code snippets kan vi få Flash att göra väldigt mycket åt oss automatiskt.